Det trycksatta vattensystemet i hus eller lägenheter påverkas när någon spolar. Tryckförändringen innebär att vattnet kan bli riktigt kallt eller hett när du duschar. Med FM Mattsson Safe Temp hålls vattentemperaturen däremot konstant. Variationen i temperatur är max 1 grad. Så här fungerar det. Blandaren har två funktioner för att reglera temperaturen. Den ena styrs av vattentrycket. Om vattentrycket på den kalla eller varma sidan minskar eller ökar så reglerar blandaren det direkt. Den andra funktionen är en termostat som också reglerar temperaturen konstant. Blandaren har också en skyddsfunktion som gör att vattnet stängs av helt om kallvattnet skulle försvinna. Upplevelsen i duschen blir mycket skönare och du slipper överraskas av obehagliga temperaturväxlingar. Det här är en av anledningarna till att rörmokare oftast rekommenderar FM Mattssons säkerhetsblandare.